Det är riktigt att Christer Pettersson vid den här tidpunkten i mars 1986 inte var misstänkt för mordet på Olof Palme. Polisen var inriktad på helt andra spår. Jag sköt Palme och satt Christer i klistret. Om snuten bara visste det var lortok-terrorister som sköt statsminister för 12 långa år sedan. Glöm PKK, glöm polisspåret. En ensam galning på 10 vårar. Det där glömde vatten på stort. Tack alla kålar. Tänk på Olof Polis.